Jag ska kvadrera i A båda leden och skriv resultatet som en andra grads ekvation. Så om jag kvadrerar båda leden här så måste jag kvadrera hela vänstersidan och hela högersidan. Då kommer rotentecknet upphöjt till 2 att ta ut varandra. Så vi skriver A-uppgiften här. Jag kommer att få x plus 2 där. Och på den här sidan kommer jag att få x i kvadrat. Eftersom att jag nu skulle skriva det här som en andra grads ekvation så subtraherar jag x och jag subtraherar 2 från båda sidor. Så då får jag x i kvadrat subtraherat med x subtraherat med 2 är lika med 0. Så där har jag svaret i A då. Okej, då ska vi gå vidare till B. Vilka rötter har ekvationen i A? Alltså i B så ska jag lösa den här ekvationen. X i kvadrat minus x minus 2 lika med 0. Jag löser med PQ-formen så får jag x lika med halva koefficienten där med ombytecken. Så det blir en halv plus minus. Och så sen får jag då en halv i kvadrat. Och så sen får jag plus 2 där. Roten ur. En halv i kvadrat är en fjärdedel. Och en fjärdedel plus 2, det är 2,25. Så jag får x är lika med en halv plus minus roten ur 2,25. Roten ur 2,25 är 1,5. Så jag får x är lika med en halv plus minus en halv, förlåt, 1,5. Roten ur 2,25 är 1,5. Så det är 3 halva sådär. Så x kan då vara en halv minus 3 halva, så det blir minus 1. Eller så har vi en halv plus 3 halva, så x kan vara plus 2. Så här har jag 2 stycken rötter, minus 1 eller plus 2. Så, då går vi vidare till C-uppgiften och läser vad det står där för spännande. Pröva rötterna i den ursprungliga ekvationerna. Duger båda rötterna? Så då tittar vi prövning. Och vilken ska vi börja med? Ja, jag kan börja med minus 1 här. X lika med minus 1 eftersom att det är min första lösning här. Så då tittar jag på vänsterledet. Vad blir det? Jo, jag får minus 1 plus 2. Roten ur det. Det här blir 1. Roten ur 1, det är 1. Mitt högerled, det är då minus 1. Och här får jag att vänsterledet är skilt från högerledet. Och det betyder att det här inte är någon lösning. Så x lika med minus 1 är ej någon lösning. Till ekvationen. Om mitt x-värde ska vara en lösning till ekvationen, då måste det bli lika mycket på båda sidor eftersom att det är ju det som likhetstecknet betyder. Ett likhetstecken betyder att det finns lika mycket på båda sidor om tecknet. Så då tittar vi på prövning. X2 är lika med 2 där. Tittar jag på vänsterledet, då har jag 2 adderat med 2 roten ur. Det är 4. Roten ur 4, det är lika med 2. Sen tittar vi på högerledet. Där har jag bara mitt x, alltså jag har en 2. Och vänsterledet är då lika med högerledet. Så x lika med 2 är en lösning till ekvationen. Så i D, vilken lösning har ekvationen? Svar. Ekvationen har lösningen. X lika med 2. Det finns bara ett x-värde som uppfyller det här villkoret att det blir lika mycket på båda sidor. Och det är när x är lika med 2.